Till mina öar nu, jag ska börja på mina Okej, skits. okay. Måns sa nyss att om inte jag spelar in, då kommer han döda mig. Så det är väl bäst att spela in då. Så ja, nu gör jag det i alla fall. Och så välkomna till en ny video. Och med oss så har vi Måns. Han står här i sin lilla ankdräkt och kostym som vanligt. Och med oss i Skype så har vi Måns som sagt. Och lilla bibliotek som springer bort. Det är inte bibliotek, det är Liberty XD. Inte... Eller, vad heter jag i räddarna, vet du det? Ja, om det är... Ja, Liblari. För er som inte vet det så heter Liberty Pontus. Wow. Och för er som inte har hört honom så låter han så här. Hej, jag heter Pontus. Jag låter så här. Precis, och han har en blå tröja på sig. Och ser ut som en flygpilot. Men Måns, du får ju följa efter nu, för nu ska vi visa upp... Ja, han kommer där. Okej, i den här videon så tänkte vi visa upp någonting som vi har hållit på med i hemlighet i 1000 år. Och någon sörplar. Måns monsar sig. Nej, Måns bara står där borta såhär, det är en liten anka som ska titta upp såhär. Nej, för helvete. Måns, nu går ju solen upp så nu kan du vara glad igen. Ja, okay. Ja, sol. Vi har alltså gjort en flygande stad. Kan man säga. Är du säker? Jag tror den... Jag vet inte om den flyger, men det ser ut så i alla fall. Och... det här är... Vi har gjort varsin ö, så att säga. Så att här har vi... Men varför mest jag har ett frös där, eller? Ja, det frös lite grann, men nu är det bra igen, eller? Ja, okej. Okay. Ja, jag tror det. Ja, det typ laggar till. Ja. Ja. Vi går igenom lite. Pontus stuga. Ja. Det är ett fult hus. Kommer du bara... Det är fint, okej! Det är asnyggt. Så du bestämt dig. Så jävla så här, tråkigt bara. Det är fult. Dryg. Han har gjort en källare som inte var så speciellt stor. Nej, jag bara storage. Det är inte klart. Så har han gjort en liten sån här bäck. Nej, han är ute en sjö, för att en bäck är ju där nere. Så det här, Utan, vi åker ner här då, och ner till... Ja, och ner till hans lilla hemliga... Fan, hemlig den där. Den syns inte alls från ytan. Måns, du fuckar upp hans inspelning. Nej! Fan, du, hemska ni är. Jag placerar block nu, så att det förstörs ner. Nej! Nej, det gör du inte. Ja, jag tänkte att det var bra. Banna med det. Åker upp igen. Igen. Oj, jag glömde spela in. Nej, jag ska. Ja. Danne kan inte spela in. Nej, exakt, jag vet inte hur man gör. Vi har seriöst suttit där i en halvtimme bara Danne spela in. Och Danne bara nej. Nej, och till slut så vi bara, jo. Till slut så satte Måns ett svär runt min hals och sa att om inte du spelar in, då tänker jag hugga halsen av dig. Men Måns, vad gör du? Måns, vad är du? Han griefar mitt hus. Han är en anka. Okej, vi kan ju visa Måns ö också nu. Lilla Mansel. Snygg ut. Här borta har vi Måns ö. Och det brinner på hans ö. Jag vet inte alls det. Många kommer fråga om vatten saker. Ja, exakt. Vi ska inte säga någonting. Det är hemligt. Oh. Ah! Måns fejla! Oh my god. Din båt. Kan jag få komma över nu? Eller? Det är ganska... Nu får du gärna komma över. För er som inte märkte så har vi fina vattenbroar. Såklart. Jag har redan sagt det, ditt as! Va? Nej, jag inte. Du hade redan sagt det. Jag Vi går in i Måns lilla hus här. Ja, du är välkommen! Väldigt litet. Ankhus. Väldigt litet. Det är aslitet, men... Ja. Det är så bra att jag har så litet hus, för att jag har en idé om vad du ska göra inuti Måns, eller har du bara... Ja, jag har en pool här. Wow, en pool! Det känns kallt, faktiskt. Ja, det är så här... Ska vi stå här då tillsammans? Tja. Kommer dyka igenom. Tja. Det är som en så här helt vanlig det konversation. det här är en vanlig konversation. Vad är bra? Nu, det är under vattnet. Nu drunknar jag. Vad är bra? Inget bra. Okej. Okay. Jag är det emo. Va? Antingen emo eller deprimerad. Nej. Du är tråkig. Okej, okay, det här är alltså Måns ställe som är lite läskigt. Man är lite orolig. Ja, det är typ ja, det är värsta så här haunted house typ. Och ja, exakt. Det, han har
Just det, hans ö ser ut som ett päron underifrån, kan jag tillägga. Ja, du måste visa det, så du måste visa det. Du måste visa det. Ja, det har vi. Måste visa allting underifrån. Ja. Det ser det ser bra, det ser ju typ bäst ut underifrån. Exakt. Så vi går till tid så. Ja, men det är klart att det regnar också, det är ju perfekt. Ja, perfekt inspelningsläge. Men det är synd att inte jag har regn på. Ja, du har ingenting på. Det påminner mig om mitt gamla texture pack där jag gjorde allting till P-gubbar. Så jävla tråkigt. Allting var vitt. Och så gjorde jag ett P-block på varenda block som fanns. Det var avsnitt. Här har vi ett tydsö, eller kaoshus. Och det är ett äpple som roterar. Snurrande äpple. Det är som ett sådär solur, fast äppelur. Som visar tiden. Ja, det visar bara tre tider. Ja, hur, vad är klockan då? Klockan är antingen 12, 3, 6 eller 9. För er som kan klockan. Fan stolt, jag tycker klockan. Går ju bara fort. Det är så ett dygn som går förbi nu. Här är Kalles hus. Och då menar jag naturligtvis Karls hus. Han har lådor. Och trä. Och han har lådor. Karl har lådor. Allihopa. Han har trä. Ja, vad intressant ämne. Lådor. Så vad tycker ni om lådor? Han har ändå kist. Jag tycker om lådor, jag vet. Det var inte. Okej, då tänkte vi hoppa. Han är inte lika stor som... Det är jävligt snyggt härifrån. Danne, kolla härifrån. Kolla bara. Det är jävligt cool utsikt faktiskt. Ja, där. Det är... Okej, då tar vi oss och åker över till Mainön. Det är den här ön alla små öar ska cirkulera runt. Och där hostade Måns och försvann. Han hostade jävligt mycket. Nej, det var inte jag. Jag är tyvärr sjuk, för jag är dum i huvudet. Det var inte jag. Det var fuck! Måns, vi kom överens om att det var jag. Så. Ja. Här har vi ett... jag vet inte riktigt vad det här är för någonting. Det är en... Det är en väderkvarn. Rör sig för fan inte. Nej, det är för att det inte är något. Ska jag döda det eller? Va? Okej, som jag påpekar idag också. Så ser det ut, om man tittar upp så ser det ut som att någon har klivit... Ja, det gör det verkligen. Men Måns bara, nej det är hipster, vi ska inte täppa igen här. För man tittar upp, ja. Men vem kollar uppåt här? Vi. Okej, okay, här är reglerna för staden också. Ja. Så jag kan inte hålla läsa igenom reglerna. Nej. Det är så jävla cool. Eller, jo, jag vet inte. Välkommen till Dönes. Ja, den här staden har ingen namn. Pontus, nej men vi får ju tvinga Eken att komma på ett namn. Och du kan ju köra samma teknik som du gjorde när jag skulle spela in nu. Stadens namn. Han dödade dig, han kommer vara skiträdd för mig. Alltså. Jag får aldrig putta av någon från en ö. Nej. Fan. Det känns som en sån här custom map som vi ska köra nu. Ja, man får inte sätta... Det där ser du reglerna. Man får inte sätta block runt vattenbrorna. Nej, för då rasar de ju för fan. Man får inte bygga i staden utan tillåtare. Utan tillåtelse från en ägare. Kan inte ens läsa. Utan en tillåtare. Man får inte sätta ut några block utan tillåtelse. Man får inte förstöra något alls utan tillåtelse. Tillåtelse. Man får inte ta sönder båtar som någon annan åker i. Fan vad elakt. Man får inte åka direkt bakom någon med en båt. Man får inte tågas. Man får inte köra tåget. Nej, exakt. Man får inte stå still på en vattenbro utan längre stund. Och då är det spränger. Om man gör det så dör man. Ja, man dör ändå. Varje ö har sin egen ägare. Säger han att du inte får vara där så lyd honom. Han har rätt att döda dig om du inte gör som han säger. Jag vet inte vad det är han också. Alltså, det är inte smiley. Det är kvinnor där. Alltså, nej, ja. Det är kvinnor där. Den här smilen är den jobbigaste gubben i hela spelet. Och glöm inte att 90 Gekus regler också gäller. Självklart gäller. Djur i gäller. Ja. Och här har vi en liten ö också med nederportal. Bara för att vi så... Danne kommer dö nu. Nej, jag har redan fallit ner. Och nu tänkte jag åka till min ö också. Som ser ut som en... Ja, vad ser det ut som? En trollkarshatt upp och ner. Ja, eller en glass. Jag tänkte den här hatten har fått. Eller en tand, eller... Vad är det med? Eller en ö. Okay. Nej, inte en ö. Jag tycker inte det ser ut som en ö. Nu bryter jag mot reglerna, men bara för att jag är så cool så får jag göra det ändå. Nej, men det är typ... Man kan ju inte åka direkt efter, men så här mycket... Måns, ta bort skiten. Måns. Nej. Vad händer? Akta. Jag kommer bakom. Du frös lite grann för att det regnar så mycket. Min ö har gräs. Får man köpa? Ja. Dannes hydda. Jag är så cool av hyddor. Jag är inte, det är inte sånt gräs. Okej, testa och röka vanligt gräs om du vill. Det här huset har en
en grej på övervåningen som jag gillar. Mm. För er som gillar att sola i regn. Okej, okay, nu... Fan vad vidrigt det känns. Tänk att ligga här så att du får en blixt i magen och öskar. Åh, typ. Oh, hur fan! Usch. Och sen på min lilla baksida så har jag en liten pool där man ska sitta och så här. Man fyller upp det här badkaret med gin. Regnvatten. Med gin. Åh. Mm. Oh. Är det här gin alltså? Är det här ren gin? Ja. Varför inte regnvatten? Nej, det är gin, Måns. Fan. Men regnvatten... Gin är god att dricka en regnvatten. Okej, nu går vi ner i mitt lilla hus här. Jag är så cool, nej. Så jag har lite grått och... Jag vet alltså. Du har inte gjort någonting här. Nej, jag vet, jag måste göra någonting här sen. Vad är här nere? Eller bara en torch? Ja, ja, för att det ska se ut som en sån här vulkan. Men Måns... Måns... Det är ännu mer vulkanlik nu. Det är sluta snälla, jag orkar inte. Okej. Okay. Måns har börjat elda på saker. Ja, exakt. Det är som jag i Air Battle. Jag vill spela Air Battle. Jag vill också spela. Nej, man ska säga det på ditt sätt. Vi kör Air Battle efter det här. Ja, man ska säga det på ditt sätt, Pontus. Jag vill spela alltså, alla tror att vi spelar Air Battle 24-7 nu. Vi har inte jockat på typ 4 veckor. Och sen har vi en video som bara, nu kör vi Air Battle. Exakt. Och den där ön, den kan man inte komma till. Nej. För att vi är så coola. Hur gör man? Då tycker jag nej, att vi... det finns ingen ändå plan där på... Okej, olagligt. Jo, alltså, jag ser inte där borta i liksom obsidian. Ja, vi har en liten trampolin här också som leder ner i bäcken. Men vi ska inte hoppa ner där. Vi ska köra. Ah! Vi ska köra spelet Pontus. Om vi man kan Men då ska jag över till andra sidan först bara. Okej, alltså vi ska helt enkelt försöka ta oss över i de här vattenbroarna utan att åka båt. Och det är ja, det är lite si så där lätt va. Jag ska bara lägga in saker i kistan. Alltså, vi ska ju falla ner i bäcken för att vi ska ändå så titta på den här staden. Ja, men jag ska bara jag hade lite för att vi bra grej. Är okej, okay, när ska vi börja då? Nu, 3, 2, 1, kör. Jag kommer faila direkt nu bara för att jag har så mycket press. Suger. Jag har så press att jag spelar in också. Oh, shit. Nej! Aj, aj, aj. Oh, shit. Vänta, jag kommer snart ner i bäcken. Okej, okay, jag hoppar ner med flyt då. Oh, sure. Han gjorde ju det. Faktiskt han gick ju över till nästa sen bara, nej, fuck it. Eller, jag höll på att trilla, sen så klar med, sen så hoppar jag ner ändå. Det här är bäcken, och jag har satt en skylt. Bäck. Och en sån gubbe. Sen en trycksmaj. Stjärna. Usch. Hatar en sån. Och det står inte ens bäcken, det står bara bäck. Vi måste ju åka igenom här, det är så mysigt här. Den här. Just det, man kan ju åka igenom, man kan ju hoppa ner med båt, för man överlever ju 1000 meters fall, bara man har båt. Så ja. Kan man åka igenom det här lilla, fina... Men sen om man hoppar av nära land så tar man skada och dör typ. Ja. Åh, herregud. Okej, nu tänkte jag kolla hur det ser ut. Det ser liksom bara ut som stenar. Än så länge. Om åt päron. Just det, päronet. Det var det jag skulle visa. Käft. Vi kan kolla lite hur öarna ser ut. Min ö ser ut som en strut. Och den där biblioteksön ser ut som en ö. Pontus ö ser ut som en strut med en vattenstråle. Menar ser ut som en stor jävla Muminö typ. Eller vad var det vi sa? Muminö. Nej. En Muminö. Den är astjock. Och Karlsö ser lite ut som ett påskägg. Och sen har vi Månsö som ser ut som ett päron. Ja, precis som ett päron. Eller en bowlingkärl. Ja. Och just det, där är en vägen till Avalon också. Exakt. Och det är typ en person som har hittat hit. Två personer har hittat hit. Ja. Fan vad mycket blixten har slått ner överallt alltså. Exakt. Det är eld överallt. Eller är det Måns? Måns slår ner. Danne, kan vi inte åka upp igen och sen åka ner i bäcken? Bara, det är så awesome. Okej, visst. Vi kör på. Ta inte upp mina grejer bara. Nej, okej. De ligger där. Akta. Jag tar allihopa. Nej, jag ska. Jag är så jävla hipster. Du är hipster. Hej Pontus, vet du, senaste gången vi åkte så tätt intill varandra, då gjorde du någonting på mig. Nej, du kan inte, du når inte. Fan. Du når inte. Kolla Måns åka ner. Ser så jävla kul ut. Oh my god. Så jävla nära. Har inga pilar på mig. Alltså, det gör mig ännu läskigare när jag har Freddy Krueger skin också. Ja. Bara jaga mig. Usch. Nej, du kan få kött. Fan, jag ville placera båten så att jag kunde åka upp snabbare. Nej. Ja, det är 50 levlar.
Hade du 50 levlar på dig? Ja, jag går alltid runt med 50 levlar när jag går runt och dör hela tiden. Ja. Jag tränar upp till 50 levlar, sen så går jag på självmordsresa. Sen går jag till Skylands. Nej! Heter det? Jag vet att du älskar mig. Hollywood. Mm. Okej. Okay. Alltså det här är så typiskt inspelning att det ska börja regna och sen ska det bli natt och sen ska börja Oskar blixtra, sen ska morsan komma in, sen ska telefonen ringa. Sen ska det ska knacka. Sen ska din mamma, sen ska din farsa bli mördad. Sen ska fan vad dryga mot. Nu gick det över till jävligt. Nu gick det över till mot. Men sen ska man föda barn. Nu ringer det på telefon eller ringer det på Skype. Och nu kommer alla bara, gilla om du kollade Skype. Okej, okay, du får, eller jag börjar, eller? Mm. Tryck på F5 också, kommer jag ihåg det. Gilla om du kollade Skype minst F5. En gång, kollade på detta LOL XD. Titta på mitt skin, han är så jävla söt. Han har spytt sig själv i ansiktet. Och sen igenom. Nu kommer alla, tro att jag har nytt skin, men jag har inte nytt skin. Jag har väldigt gammalt skin. Det här är jättegammalt skin. Det är sjukt gammalt. Det här var det första skinet jag hade när jag kom in på 90-talet. Vart är vi? Vi är här nere, tror jag. Nej, jag är snart på Mons. Jag är snart i bäcken. Jag ska hoppa ner i bäcken. Okej, okay. Där nu. Okej, okay, nu. F5 och så ska vi åka ner. Och det här är lite som att hoppa fallskärmshopp. Det är kul. Plus om man så håller ner W och sen åker igenom den här tunneln underbart. Pam. Och jag sen kraschar såklart in i väggen. Ja. Ass. Och min båt gick sönder. Åh, herregud. Du får gå upp först då. Vågar inte. Okej då. Här, hoppa på. Vi kör med. Nej. Vad ska jag göra? Jag är äckel. Sluta. Tja. Måns, slå upp mig så att jag kommer åt Pontus. Jag är äckel. Jag slog upp dig och du ramlade ut. Fan. Oh. Nu jävlar. Hej, tja. Nu är det krig, för fan. Det där var underbart. Wow. Det är därför inte vi har satt en regel för att man inte får putta av varandra. Annars hade vi dött så här tre gånger mer än vad vi gjorde. Ja, herregud. Alla de här reglerna är det vi som har så här satt upp. Bara för saker vi har gjort, liksom. Ja. Det är ingen annan som har varit här. Jag är inte så många, väl. Nej, typ en person. Två och en. Det är det jobbiga. När man vill hoppa trampolin från den här ön. Mm. Så... är det jobbigt att ta sig upp igen? Ja, det... Men vilken jävla... Jobbigt! Vad gjorde han nu? Vad hände? Han offrade sitt liv att slå ner mig igen. Jag fejlar dock. Tja! Jag måste... Vad är det? Vänta, där är det. Nej! Yes! Vad fan? Alltså... Det här är helt åt helvete. Måns, ska upp nu. Kom till mina, Måns. Ja, jag måste bli. Måns, mina. Här, kom. Alltså, jag hatar när man jagar varandra på det här. Ja, det är underbart. Jag har ingen båt. Jag blir ledsen. Men om jag kommer med en båt nu, jag tror jag har din båt. Jag tar bort lite block. Jag tar bort lite block från det här town center. Men Danne, jag har en båt. Jaha. Jag kommer nu, jag har en båt. Om du puttar ner mig eller gör någonting nu, då tänker jag inte ge dig en båt än. Jag slår ner dig. Här är en båt. Okej, nu kan jag slå ner. Jag kan slå ner dig nu. Inte nu. Ja, jag stannar här borta. Jag bara... Ja, okej. Okay. Varför är alla på min ö? För din ö är så mysig och den är för du har ett såhär fult hus här. Ja. Det är din ö som är snyggast. Jag gillar formen på min ö, men ditt hus är bättre än mitt. Mm, ditt hus är snyggt, Pontus. Ja, ditt hus är en liten stuga. Ska vi göra någonting mer? Eller någonting mer vi ska? Absolut. Du måste följa efter mig. Jag är så cool. Ja, men följ efter Måns. Och det är Måns. Fan. Jag ska slå ner igen för att han har... Nej!
Okej, där var det. Nej, igen. Måste landa ner. Nej. Yes, klarar mig. Åh oh, fy fan, det var så nära att jag trillade ner. Hur går det för dig egentligen? Det är så sjukt nära att jag trillade ner. Jag vet inte hur jag klarar där, men... Vad fan är du? Han ramlade ner. Jag ramlade ner, satte ut en båt, hoppa i den, sen hoppa ur. Nej, man... Jag kan inte alls putta ner just nu. Nej, vad gör du? Nej, okej. Inte bra. Jag ska träsklinjerna som går där borta. Titta inte på mina fötter. Du har inga fötter. Vänta. Nej, det har jag inte. Jag har bara ben ända tills liksom de tar slut. Ja. Ska vi göra någonting mer eller? Ja, oja. Vad ska vi göra då? Slå varandra. Hur mycket saker har vi på dig? Mycket, säger vi. Okej, så ingenting? Ingenting. Klockan är 20:20 och nu är det någon som skriver till mig att jag ska gå och lägga mig. Gå och lägg dig. Så nära. Ska ni slå av varandra? Pontus, vad fan? Du får som tre gånger banna Pontus. Ja, exakt. Banna Pontus direkt. Är Marcus inne? Pontus. Nej. Och Kevin var inne till han banna Pontus. Va? Va? Det är bara panna Pontus skulle det vara panna. Mm, panna Pontus. Nej, men det var egentligen allt vi hade att visa. Det är så långt vi har kommit med staden ännu och vi började den 5 januari för prick 2 veckor sedan. Vi kan säga att vi byggde på en dag. Typ. Vi byggde allt det här på 2 dagar. Typ. 2 dagar ja, ungefär. Vi byggde allt det här på 2 dagar, sen bara slutade vi. Mm. Sen slutade vi, sen kom vi tillbaka för några dagar sedan bara, nej, vi bygger en till då. Och det är helt ologiskt, för alla var jättetaggade på att spela. Och sen helt plötsligt bara, när skolan började bara, aha, Pontus, vad är han? Nej, han har kollat på How I Met Your Mother i 1000 år. Sen bara, Måns, vart är du? Jag har kollat Breaking Bad i 200. Ja, och så, Tyd, vad är du? Ja, det vet jag inte. Och sen så, jag bara, aha, nu sitter jag själv. Det är inte så kul att bygga själv här. Det var den här gemenskapen. Men jag lägger på. Nej, alltså, jag avslutar avsnittet alltså. Så, hej då, tack till er som ville kolla på våran flygande lilla ministad och puss, hej då. Alltså ni får ju också säga hej då. Nej, fan. Jag vet nej. Inte. Eller jo. Okej då. Så där får man inte skriva adios, amigos. Ingen vet vad det betyder. Hej då. Smile face. Okej, hej då. Han fick en liten skäggstrå där på hakan också. Jag älskar det där. Det kommer vara nya nu. Nya kommer vara...